För 8 år sedan var vi här i den här viken och fiskade en liten röd eka. Och idag är vi här igen. Det kommer panga på, nu är jag taggad, nostalgiskt fiske då. Superpoisson! Superpoisson! Vilket hugg! Fish. Jag har den! Metergädda, hov. Nu är vi tillbaka här där allting hände för 8 år sedan. Och vad hände här för 8 år sedan, Edvin? För 8 år sedan så hade vi vårt värsta vårfiske. Alltså vi hade vårt bästa gäddfiske någonsin. Vi hade aldrig haft bättre fiske. Så vi var typ extas och vi var så sjukt glada. För vi fick, vad var det, 34 gäddor eller vad det var? Ja. På en dag. Och det var bra storlek och jag fick metergädda. Meterfisk, 90 fiskar. Det var bara helt galet fiske. Och nu är vi tillbaka här på samma ställe och vi ska se vad som har hänt. Också hur mycket bättre fiskare vi har blivit och hur vi lägger upp taktiken jämfört med förra gången. Så vi tar väl och rampar i båten och ser vad som har hänt på 8 år. Ja, det är det vi måste göra. Lite nostalgi här. Tyvärr så har vi nu sålt den där röda lilla roddbåten som vi använde förra gången. Men vi kör med en stora för att verkligen se hur mycket vi har uppgraderat oss i fisket. Och den här gången, eller förra gången, varför körde vi den här viken egentligen? Jag tror det var så att, jag kommer ihåg det, Edvin. Vi bara körde ju runt här, vi var väldigt nya på fiske. Och sen så när vi kom utanför viken då såg vi att det stod någon precis utanför det här trädet här och fiskade. Sen åkte han ut härifrån och då åkte vi in och tänkte ja men då testar vi också här. Sen hade vi världens grisfiske så var det liksom så vi gjorde. Vi bara hamnade här med en slump och det levererade. Så vi får se om det levererar idag också. Det ska vara mycket spännande det här, Tobbe. Och idag har vi med oss en gäst som ska gästa vårt team galantfiskar. Och det är nämligen Fredrik Julian från Frankrike. Så det här ska bli spännande för han med och se om han kan få något på 8 år här. Fast han har aldrig fiskat här innan, men ja, han kan titta på vår video och se vad vi hade för fiske och sen... Ni kan också titta på den filmen. Jag kan faktiskt länka den där uppe. Ni kan kolla klart på denna videon först. Men vi kan ta ett litet inslag på typ 10-20 sekunder. Ja. Får ni se hur det såg ut då. Så vi har fått så mycket gäddor nu. Det hugger väldigt ofta nu. Dubbelhugg. Ja. En blodigel har på sig. Ja, men. Så han fiskar också. Det är ett galet fiske idag. Så vi har 19 fisk nu. 19 gäddor har vi. 104 cm, 5,3 kilo. Det är riktigt fint faktiskt. När vi körde här då för 8 år sedan så kom vi in här och då satte jag på en Buster Jerk i färg skitmötten och då fick jag fisk på den och genast bytte fil på den över också och så körde alla med Buster Jerk och sen trodde vi att det bara var Buster Jerk i färgen skitmötten som levererade, men sen har vi fiskat lite senare och då vet vi att andra färger fungerar bra också. Men bara för att det ska vara lite nostalgiskt så kommer jag sätta på en sån här, en Hooligan Roach 15 cm som jag designat till Fotofish i en typ Dirty Roach eller skitmötten färg. Den där är lik skitmötten. Jag tror den här kommer vara riktigt het här faktiskt, Tobbe. Ja, alltså skitmötten fungerar ju jättebra för 8 år sedan. När vi drog, vad var det, 33 gäddor och någonting på en dag. Ja, men gäddorna vet det nu så de slutade hugga på skitmört för 3 år. Och i den här viken är det himla grunt så jag sätter bara på en liten krok här. Så att man kan fiska den jättesakta för det är ändå vår nu. Och inte varmt i vattnet. Den här kommer leva 100%. Men för 8 år sedan då hade vi typ inga jiggar, alltså vi körde typ inte med jiggar utan vi körde bara hårdbeten och framförallt jerkbait då. Så om Tobbe han börjar med en jigg så börjar jag med ett jerkbait eller ett swimbait jerkbait kan man säga, en jointed glider från Berkeley här. Så provar vi lite olika för det var ju ändå jerk vi hade det där grisfisket på. Så man vet ju aldrig, de kanske vill ha bara hårdbeten här i viken, Tobbe, fortfarande. And then of course we have our guest angler. So Fredrik, what are you gonna use? You don't need to use Dirty Roach or jerkbait if you don't want to. No, but the water is quite clear, not super clear. So I'm gonna stick with some a little bit gray greenish color, like this one. Nu blir det Dirty Roach, alltså skitmötten som tar första fisken. Det kommer panga på, nu är jag taggad, nostalgiskt fiske då. Pike. Gädda, jag vet inte varför jag pratar engelska. Jo, det är för att Fredrik är, men jag hade en gädda som följde efter min hooligan här. På skitmötten, Edvin. Ja, men det var ju det, Tobbe. Du måste ha skitmötten för att det ska fungera. Det var ju därför den kom. Den hade aldrig kommit efter på min. Fish! I got it. Jag pratar engelska igen, det är typiskt alltså. Jag sa att skitmöttenfärgen skulle leva. Nu blir det spännande att se om den är tjock eller Där inte. kommer han. Nej.
Den är den tjock? Den är tjock. Åh! Han är galen. Vilket nostalgifiske. Ja, vi bara kommer tillbaka hit, sätter på en skitmört, pang. Med betoning på en skitmört. För Edvin kör ju inte med skitmört. Men jag kanske måste byta till den nu, Tobbe. Ja, den var rätt fet, va? Ja, jag tror det var den. Cool fläck där. Där har den en cool fläck. De har så fina färger det här vattnet, för det är en klarvattensjö. Så det är väldigt klart i vattnet här. Och då får de sån här fin täckning. Så om vi ska slå förra gången så behöver vi fånga 32 gäddor till. Så det är väl bara att kroka av denna snabbt och fortsätta. För då måste vi lägga i. Alltså jag måste fortsätta lite till med den här jerken. Alltså det var bara Tobbe som hade lite tur där som vanligt i början här. Men om man får en till gädda nu innan jag har haft ett hugg här, då kommer jag med sätta på något som är lite mer skitmörtaktigt i alla fall. Jag har en flatnose som jag tror kommer vara riktigt grym här, så vi får se. Men än så ger inte jerken upp här. Det här gick ju inte riktigt som vi hade planerat här alltså. Vi har fiskat nu i kanske 2 timmar i den här viken här inne. Tobbe fick en gädda, vi har haft lite småhugg, lite följen och sådär. Men det är liksom ingen fart på fisket här nu. Och vad gör vi då? Jo, vi gör någonting vi inte hade gjort för 8 år sedan i alla fall. Vi ska åka utanför viken här, där det djupar av, och vi hoppas att gäddorna står kvar här liksom, för att det är inte supermycket fisk här inne, och då måste de ju helt enkelt vara utanför viken, för någonstans är ju fisken. Så vi tar helt enkelt båten och bara kör utanför här och ser hur fisket är där istället. Jag satt den. Vad säger han? Äntligen! Alltså vi har ju kastat jättelänge nu. Så kom det ju värsta stormen här och hagelregn och riktigt så här aprilväder, och då bara hugger det till. Ja, det kan vara en fin alltså. Nej, den hade ätit 45 kilo gräs. Jag trodde den var tung. Kolla. Det är ju liksom lika mycket gräs som gädda typ. Jag vet faktiskt inte vad jag sysslar med. Jag tar någon konstig tumgälgrepp här på den. Jag vet inte varför jag gjorde så, men det förfryser så mycket om höger handen. Kolla vad fin! Fin gräsbösel. Ja. Alltså det kändes ju tung. Jag blir lite besviken här nu, Tobbe. Så då kastade i flera timmar och så får jag min första gädda här. Ja, då ska det ju vara en gräsgris. En bit på vägen i alla fall mot den stora. Kul att se att de är hemma. Jag bytte till den här flatnose istället i typ lite skitmörtsliknande färg. För det var där den tog på. Där ser man, det ser likt, Tobbe. 8 år har gått. Inget har förändrats. Mer än att vi kanske har blivit sämre på fiske då, för vi får ju inget. Bara 2 gäddor. Och kolla! Kolla blodigen. I vanliga fall brukar gäddorna ha såna iglar på sig. Och det har även den här gäddan här. Men det är... Åh nej! Fy, han kommer ner i lådan där! Men det jag skulle säga var att det är ingen sån där vanlig, utan det är en blodigel. En sån riktig som kolla på han är på din låda nu, Tobbe. Nej, det är din. Det är så... Och fy, det är min! Nej, jag kommer min fikapåse! Vi sätter den här iglen på Genas öga, så blir det leech eyewear. Nej! Stackarn. Vi tar och releaser den här gäddan så... Det bara luktar lite på den, så vi kan få en större. Men jag skulle lukta om den luktade norsk gurka. Annars brukar jag inte lukta på dem. Här står jag och fiskar med jerks och grejer i alla möjliga färger. Men liksom, så sätter man på den här klassiska skitmötten på en klassisk flatnose. Det är bara då man börjar dra dem alltså. Ja, tydligen så spelar betet ingen roll i den här sjön, utan det är bara färgen. Det är bara bruna skitmöttenfärger man ska ha. Vi trodde ju att jerk var bra för 8 år sedan, men det var ju bara att vi körde med skitmört som gjorde att vi fick ju. Vi hade 3 färger på jerkbait. Vi hade papegoj, skitmött, och sen hade vi någon annan ful också. Ja. Firebird tror jag den hette. Ja, Fire Tiger och sånt hade vi med. Ja, då... Men ja. Ja, det var liksom, ja, det är inte konstigt att vi fick massa när vi hade skitmört. Vilken tur att vi hade det här, det märkte vi nu liksom. Yes, yes! Is it a good one, Fred? Juste dans le passage. Super poisson. Super poisson.
ready? Yeah, I'm ready. Oh! No! No! Fred, han krokar på en gris här nu efter... Ja, vi har liksom sökt och så bara smackade på en gris. Fan. Det var ju meterfisk. Ja. Och så släpper precis när jag kommer med hoven så bara släpper den alltså. Så sjukt, det var precis när vi skulle hova den. That's really bad. I'm so disappointed. You fight for this bite the whole day. You know it's going to be tough with the condition cold front coming. And then you get it finally, and then on the boat, get out. Ja, det är bara att kriga vidare här. De finns ju här. Det är ett bra tecken i alla fall att man får på en bättre fisk här. Och det var precis utanför viken här, i mynningen till viken. På ungefär 3 meter. Det är ju segt idag. Ett hugg som såg på Fred där kan räcka. Så jag sätter på samma bete som både Edvin och Fred har fått de senaste 2 fiskarna på. Och det är en flatnose. Fish. Fish following. Fish. Oh. De är här. Så jag får sätta på den här shallow-skruven snabbt. Fred! Fish. Oh. I just got a follower. And 2 times I stopped the bait. Check it. Reel. Check it. It was following behind quite aggressively, but didn't get the bite. So keep hammering. I'm gonna make it. What the take! Vilket hugg! Står du där och pratar engelska? Ja, jag står ju inte Fred här. Alltså det där var det sjukaste. Han hade ett hugg i spinnstoppet inne vid vassen där precis. Så fortsätter vi kasta och sen är ett spinnstopp precis, alltså rätt så nära båten och då bara PAM! Alltså jag trodde det var en stor gädda. Det var så hårt hugg, alltså hade den släppt så hade jag bara, det var lätt gris alltså. Så där ja, nu har vi fångat 3 gäddor här, så nu har vi bara 30 kvar till lika bra som vi hade för 8 år sedan där. Så vi får steppa upp nu Tobbe. Vi kan inte hålla på så här längre. Hej då med dig! Hjälp! Det var ju nära en högg med där ju. Han hade fått bita av med fingrarna. Det får de inte göra. Förra gången vi var här, exakt vid den här vassen, så fick jag en gädda som var väldigt, väldigt speciell. För den hade en 3 på sig. Alltså prickar som såg ut precis som en 3 så här. Och en snygg fläck typ. Jag har aldrig sett något i den stilen riktigt innan. Så om jag får upp den gäddan här nu 8 år senare, då är det gris. Och då kommer jag känna igen den. För ja, om det inte finns fler 3 i den här sjön, då, det kan jag inte veta i och för sig. Vilket hugg! Vad smackar det till? Jag har den. Metergädda. Hov. Nej. Du står ju i honom. Ja, men jag fångar mig själv. Nej, det var ingen metergädda. Nej, jag trodde det var metergädda. Så är det minsta för idag. He took the lonely male. I get the female, the meter pike earlier, and now this one is a suicide pike. It doesn't count. Jag kan ju säga så här att det var lite bättre fiske här för 8 år sedan. Men beror det på att det är så högt fisketryck i sjön? Ja, jag tror inte det. Det är mer så att vi har blivit sämre fiskare. Det är inte att gäddorna inte vill hugga just idag. Nej. Alltså, det är vi som är dåliga. Och det är båten också. Så här är det. Får man större båt så får man mindre gäddor. Har man en liten skiteka som är röd, ja då kommer grisarna. Jag säger du det Edvin. Det är skitmöten som ändå har levererat bäst idag. Ja, det där är en flatnose i någon slags skitmötsvariant ju. Uff, den var ju het ju. Ja, visst var det en fin färg. Och du ser ju, så fort man sätter på en fin färg, då kommer sådana här bästar. Gå och väx på det nu och hitta den stora metergäddan. Såg du Edvin? Ett omört. Det är mött. Blir du så exalterad av en mött? Ja, det är ju av mötten här, det är gäddan. Och då kan man bli så exalterad som man håller på och
få overrun alltså. Vi har fiskat så länge nu alltså, vi börjar få så här psykbryt här alltså. Vi får ju inget, alltså vi köttar ju sönder men det ger ju liksom inget och nu blir det mörkt här och grejer så. Ja, vad säger du Tobbe? Ska vi plocka ihop och åka hem eller? Det finns bara en sak att säga. Ska vi säga det på 3 för jag tror båda vet det. Okej, 1, prova. 2, 3. Det var bättre Jaha. förr. Vänta, vi börjar om. Okej. Vi tänkte rätt men sa fel. Kör vi igen. Okej. 1, 2, 3. Det var Gris! bättre förr. Ja men vad fan Tobbe? Nej, ni förstår. Ja. Det var bättre förr. Det var bättre förr alltså. Nu för tiden. Nej, det är dåligt alltså. Det går inte. Nej, vi får sälja båten och allting. Om ni vill intressera av båten så skriv mitt telefonnummer här nere. Kan ni ringa. Och sen får ni ha det så bra alla. Se till att prenumerera och gilla filmen. Och sen kan ni följa oss på Instagram. Även Fred. Länkar finns i beskrivningen. Alltså det enda jag behöver säga till er egentligen är att ha det bra alla killar och tjejer alltså. För nästa gång då smäller det gris va. Hej då!